Herre Gud, himmelske fader, vi bekänner att vi är tyvärr arma, eländiga syndare och att i oss är intet gott. Till vårt hjärta, kött och blod är genom synden så fördärvat att vi för den onda begärelsen aldrig kunna fria vara. Därför, kära fader, ber jag vid dig att du förlåter oss sådana synder. Och det... Jocke, du är sen. Åh nej, är det live show? Fan, har vi missat mycket, eller? Nej, han har precis börjat hälsa upp sig. Ja, det var palmsöndagen efter tillfällighet i den svenska psalmbok. Är det någon i klassen som kan någon psalm utan till?